stadens namn och sen alla menysystem som vi ska gå igenom. Till exempel i inventory så har man ju två olika shots inventory. Det är vad som finns i shiphold, alltså i skeppets lager. Det är så olika prylar. Och jag säger att det här spelet är ganska avancerat på så sätt. Det finns 1001 olika saker som man kan verkligen ha med sig. Olika sorts cannon ammunition. Consumable items. Det är ofta sånt att man till exempel kan laga sin hull. Man kan laga masten. Eller kan få lite olika boost och sånt. Manufactured goods, det är som att det finns ju också crafting i det här spelet som jag tyvärr inte har hunnit sätta mig in i. Där man då i olika hamnar kan bygga ett lager, kanske någon sorts fabrik och liknande. Och sen tillverka, exempelvis kan man tillverka plank som då används till att bygga skepp eller bygga lagerlokaler och liknande sånt här. Så kan man sen sälja sådana saker. Det finns säkert en uppsjö. Och återigen, jag är inte så himla insatt i det här laget i spelet. Råmaterial som man kan få från alla möjliga ställen. Ship outfitting. Jag får med att det här är sån här reinforcement, det är extra, eller uppgraderingen kan man väl säga, till ens skepp då. Sen finns det en personal inventory. Står ju för övrigt också hur mycket pengar jag har uppe i vänstra hörnet. Ja, det var ganska mycket faktiskt. Kanske det är så mycket ändå. Stacks. Det är om man vill slänga flera saker samtidigt så trycker man på knappen uppe. Consumable items. General inventory. Structure deeds. Här till exempel till ett plantage som jag då kan bygga. För att då få upp lite crafting sen. Avatar controls och ship controls är egentligen samma som om man går igenom de här. Avatar controls eller ship controls. Jag vet inte riktigt varför man ska behöva mappa dem ner på hotbar, men det kan man i alla fall göra. Det var inventory. Som ni märker så är den skiljer sig åt från, om man nu säger, normala MMOs. Där man ofta har bara ett gäng rutor där man sen slänger sina saker in i. Vi har character and ship. Här återigen lite olika flikar. Personal, det är min personliga karaktär. Uppgraderingar, eller hur man säger, när man ska skaffa sig vapen eller extra armor och liknande. Det är ungefär det här ni ser, så vitt jag vet. Man kan ha typ en sak i main hand, en sak i off hand. Sen typ 3 uppgraderingar på shirt, typ hands och så feet då. Och det här är väldigt lite ifall du frågar mig. Jag är ju van till exempel som World of Warcraft eller Champions Online som jag kör nu, så kan man ju uppgradera den lite diverse, allt möjligt. Olika platser då för på sin karaktär. Återigen, så har vi då sen olika stats för min karaktär. Man kan välja titles. Om jag till exempel sätter den här title ovanför min karaktär. Customize outfit. Kommer man in i den här karaktärskapar delen då. Som, om man nu vill göra lite ändringar. Återgå till character and ship. Så istället för karaktären så visar det mitt skepp och vad den är utrustad med. Man kan ha förstärkta segel, antar jag det är. Guns, hull. Jag vet att jag uppgraderat i alla fall med lite bättre kanoner. Som ni ser så ger den plus 3,5% skada. Accuracy mot all, väl alla sorts filer antar jag, är plus 1. Och skeppets stats ser ut som så. Står här också vad det är för typ av skepp. Renard Chassis Marie, jag vet inte hur man uttalar det. Durability. Durability har jag för mig hade med att göra
Varenda gång man dör i strid så går durability ett steg ner, och sen när den är nere på noll så kan man då riskera att förlora sitt skepp. Och det här sker då ifall av vissa skeppstyper, men inte sådana som är köpta hos vanliga vendors. Men de som är köpta hos vanliga vendors är också mycket sämre, eller mycket sämre, men de är sämre gentemot sådana som är playercrafted. Till sist fliken reputation. Är väl väldigt likt World of Warcraft, är väldigt likt Star Wars Galaxies. Där man har olika faktioner som man har olika reputation med. Så till exempel Pirates är minus 2600. British Navy är plus 500 istället. Vi har mail-meny. Och vad heter det? Social. Som det är Friends Society, om man nu är med i det. Inbox mailsystem som sagt. Man kan skapa ett brev. Kostar pengar också. 50 doubloons. Och group search. Mission journal. Det är som quest log. Och reda på olika missions som är aktuella för mig. Skills and recipes. Ska vi se. Den här är olika uppgraderingar då som man kan göra hos sina olika trainers. Eller till exempel swashbuckling, så kan jag bättre köpa nya skills som då visas här sen så småningom, så att man då kan ta de här och dra ner dem in i hotbar. Till exempel som first aid. Sen är det samma sak här för mig, att det var att man kan köpa Captain Skill Points. Ja, det går väl åt för båda. Nej, det är Swashbuckling Skill Points. Och sen Captain Skill Points. De här får man ju olika levels. Om det är varannan. Jag kommer inte ihåg riktigt exakt hur det var. Det här är olika saker som förbättrar ditt skepp till exempel. Det kan vara passiva eller sen aktiva. Aktiva är ju sånt som då är tänkt att du ska använda. Som då sen du lägger ner i Ship Command. Här är det. Recipes är sådana recept som jag har lärt mig via mina crafting-grejer. Och jag har bara gjort egentligen den här tutorial-craftingen, craftingsdelen. Ändå har jag ganska mycket saker som ni kan se. Economy, Regional Market Warehouse, det här vet jag faktiskt inte vad det är. Har inte satt mig in i den delen. Skirmish, det här har jag för mig är typ PvP-delen. Så att man kan liksom hoppa in i fighter liknande sånt. Man kan skapa en skirmish ifall man vill göra, kalla för någonting. Sätta olika begränsningar för hur det ska gå till. Lobbyn, det är sen väl inväntan inför striden, så hamnar man väl i lobbyn. Och Conquest är ju hela överlag PvP delen i spelet, där det står lite om statistik om de olika faktionerna. Som ni märker så British är ju rang nummer 1 i vecka 5. Det står att next update is in 7 days, så det är veckovis. Britterna leder ju ganska stort, piraterna, och det är ju de här två som är väl de största egentligen. Engelsmännen och piraterna. Det står information om olika events, vad som har hänt. Olika port status. De här har jag återigen inte satt mig in i speciellt mycket. Men det är statistiken just för tillfället som råder då i den här världen. Det är väl ungefär det. Sen har vi då options. Vi har vanliga preferences. Videoinställningar. Ganska lång lista med allt möjligt som man kan göra. Audio, ljudinställningar. Inte lika lång. Interface, man håller på att mecka runt med det. Kanske flytta på saker eller vill att vissa saker ska synas eller inte. Camera, hur kameran ska fungera och reagera.